Ja, hej och välkomna tillbaka till Malmskott spelar Edermod. Eller Edermod, eller Edermod. Skitsamma. Jag kommer att tänka på att jag har ju massa så här bra saker som man kanske skulle vilja lägga i en kista. Så att jag tänkte att jag kan tillverka en sådan tjej. Och går och gör double chests. Vi testar. Vart ska vi hacka ut utrymme för den då? Tar här på en gång. Så, nej men så hittar man ju. Vad beklämligt. Inte mig emot. Men, ja, där har vi hittat någon. Nej! Var tog du vägen? Så där, men... Nej! Nej! Nej, det är ju... Värst är men där, jag gör så där också. Så att jag kan ta mig upp där igen. Det ser ut som att den här hackan sjunger på sista vers. Alltså det är ju natt hela tiden. Och där tog den slut. Just det, så där kunde jag också ha gjort. Och det var jag skulle ha min kista ju. Ja, vi gör en ny hacka helt enkelt. Och vi använder den där trähackor för att då får man mera. Man får dubbelt så att säga. Eller ja. Utav vissa saker i alla fall. Där fick jag bara få en utav. Men den där vill jag ha ju. Ja. Den går förlorad. Nu bygger vi en berg sen. Här. Så. Mm-hmm. Sådär ja. Och så sätter ut vår sista där. Det funkar. Orange. Ah! Är det några apelsiner alltså? Raw pork shop. Vi lägger ur oss lite grann. Moln. Bra att ha. Någon annan gång. Just nu vet jag inte riktigt vad jag ska ha dem till. Ambrose shards. Bra grejer. Vi lägger ur dem. Nej, ända. Ja, jo, vi lägger ur dem där. Dark blue. Det är massa sånt där. Vi lägger det där. Ta och strukturera upp det lite grann. Ät bara sak. Ligger där. Men holy stone. Så. Vad är det här? Är det... Ja, edderdört. Alltså texturer. Ja, vi lägger ur oss sånt där också som inte kommer till användning. Ah, mitt svärd har försvunnit i alla fall. Alltså, mitt lasersvärd från... Eller ja, järnsvärdet från vanliga världen. Och det är väl bra, för att det var inte tänkt att jag skulle ha det. Vi hackar ut lite grann till här, tror jag. Men inte en endaste blåbär, liksom. Kanske är det så att du måste växa i direkt solljus. Ja, jag vet inte. Jag tror att vi kollar här nere. Det här avsnittet. För det var ju någonting som lät... Jävulskt här nere. Se vad det kan vara. Nu hör jag dock inget sånt ljud längre. Just ja, man kanske skulle försöka crafta...
en rustning utav det här blåa materialet. Det verkar vara helt hyfsat material. För vapen i alla fall. Och jag vet att det, alltså sen tiden då jag körde Edder 1, att det var något speciellt. Jag tror att, så jag vet inte vad, kommer inte ihåg. Jag håller på att chansa bara. Men det är ett av de bästa materialen som en tänkas kan. Här, vi gör en rustning och ser om det kan hjälpa till med någonting. Nu är det ju väldigt beklämligt att den där är där. Ja, vi gör så här. Hade vi slut på yxan? Nej, det hade vi inte. Den hade vi lagt där. Så där, vi har Holy Stone. Så. Kanske ska jag ta och bomma igen det där. Så där, och då sätter vi den där. Så. Perfa. Per favor. Nu ska vi se, vad kan vi göra för någon? Kan vi göra en... Ja! Sanit chestplate. Får se nu. Nej, just det, så gör vi. Så. Och sen kan vi göra sådär också. Nej! Fattas en. Ja, vänta, jag måste bara göra den här grejen. Så här, tvångstanke. Hade vi... Nej, vi hade ingen sån. Nej, okej. Okay. Det här var ju synd. Vi har så här byxor. Så kan vi göra en sån där. Och ja, ni kommer få se på slutet. Här har vi byxor. Då har vi en hjälm. Och hade vi haft en till, hade vi lagt den, då hade vi fått ett par dojor också. Men vi sätter på oss så här. Oj, vad blå och fin jag vart. Blå och fin. Ah, nu var det nästan bra att vi inte hade tillräckligt, för att nu kan vi göra såna här. Eller en sån. Den behöver vi för att hacka sönder speciellt träd. Om jag inte missminner mig. De här guldträden. Undrar om de här gamla bossarna finns kvar fortfarande. Som det var med i tidigare avsnitt. Eller vad säger jag, i Edder 1. Får man väl kalla det nu. Edder mod 1. Ja, men det var då helvete. Nu har vi tre stycken sådana. Där hinken är ju någonting som... Jag vet inte om jag får använda eller inte. Det är tredje avsnittet jag spelar in samma dag, så att era kommentarer som ni har lämnat på tidigare avsnitt har inte jag hunnit läst än. Eller jag har inte kunnat läsa dem än, för att... De har inte lämnats innan jag spelade in det här avsnittet. Så kan det vara. Men nu har vi ett ganska hyggligt sized room här, va? Vi försöker få lite mer symmetri i det här rummet. Men nu har vi utrymme att göra någonting här. Hur ser det ut ute då? Jag har ju en stor jävla glugg här. Och ja, jag såg blåbären. Där har vi blåbär. En blåbär. En blåbär. Ja, vi lägger den där. Sådär, ja, vi käkar lite blåbär. Jag för sig, jag har en rustning på mig. Så att vi går ut och testar den lite grann. Och det börjar bli lite dag. Och se, vi... Det här skulle jag inte vilja hugga ner för att... Ah, det är där jag hoppar ner varje gång. Eller är det inte det?
Men nu är det så här lite laggigt. Laggattack. Aj, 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 aj. Ja, det kommer laggattacker i stupkvarten. Jag gör så här att jag kommer alldeles strax tillbaka. Ja, då är vi tillbaka. Då har jag gjort så här att jag startar om Minecraft. Eller ja. Ja, det är ju Minecraft egentligen, men där jag startade om, det var... Jag kör en... Ja, just det, det kan... MC Edit, tänkte jag säga. Vad heter det? MC... Multi-MC heter det. Programmet jag kör. Det, då kan man ha flera olika instanser utav Minecraft. Helt vanliga vanilla Minecraft, så kan man ha en för mods och sådär, så att man slipper hålla på, eller ja, det underlättar en hel del om man ska modda Minecraft och sånt, så att det kan jag rekommendera. Ingen tutorial på det dock, men det finns på nätet, eller på YouTube, så att det är bara googla efter om behaget faller in. Kan jag verkligen rekommendera det. Det var Göran, min kompis Göran, som rekommenderade mig det. Han bara, du måste testar det här, liksom. Man bara, ja, fan, vad orkar, liksom. Sån är jag, liksom, så här, när folk föreslår så här, bara, kan inte du göra det där? Lite som när folk föreslår att jag skulle spela, kan inte du börja med Ender? Jag bara, inte fan, alltså, folk har, jag ska inte säga tjata, men det är väldigt många av er som har föreslår att börja med Ender igen. Sen nu var det Genex, vad heter han? LP, heter han så. Han bara, är det dags att kicka igång din Edde-serie igen, för att nu har Edde 2 kommit. Jag bara, okej, okay, där har vi en giltig anledning att sätta igång den serien igen. Plus att jag har Multi-MC nu också, vilket underlättar en hel del. Oj, fan, där kunde jag passa på att klätta in där. Nej, vad fan alltså. Ja... Och sen har vi dig också, din dumme jävel. Jaha. Ja, här är apelsiner. Så det är inte helt fel med apelsinträd heller. Kanske skulle ta och plantera dem lite närmare mitt någonting. Fanns det fler? Då har vi till sån här i alla fall. Kör den gamla cirkuleringstaktiken som fungerar så bra. Oj, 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 här har vi... Här har vi blåbär, här har vi... Nu vet jag ju för sig inte om man kan plantera om de här apelsinträden, liksom, men det kan man få göra med blåbärsträden. Eller, ja, blåbärsbusken. Vi kan dem. Men det skulle vara otroligt festligt om vi hade en bra väg. Börja lära mig där nu, är det så? Så... Ja, sådär. Då fattar jag att jag ska hit och nu är det... rent här. Saker och ting. Någorlunda. Jag tar och fyller igen där med lite dirt, tror jag. Så att jag återkommer alldeles strax. Okej, nu tror jag att jag har huggit ner, eller huggit ner, eller huggit, jag vet nog huggit. Allting i det här, och där hade jag pengar också. Kommer det sådana här, har mötet 2 stycken sådana här nu på kvällskvisten. Fick inte riktigt ihop dirt så att det räckte hela vägen där. Det här börjar ta sig i alla fall, det är lovande. Och ja, så ser det ut, eller så är det nu. Jag planterar lite mer... blåbärsbuskar. Ja, bra.
Och med blåbärsbuskar har jag 4 stycken till. Då skulle ja, det passa bäst att lägga häråt. Ja. Ja, det är liksom verkligen så här blåbärseskapader det här. Alltså, nej. Typ, jag gissar att folk kommer att börja känna att vad fan, ta och gå in i de där borgarna. Nu har vi väntat i 2 avsnitt här. Alltså. Så att det är vad jag ska göra härnäst. När jag har grävt ut den här väggen lite grann så att jag har lite dirt. Så där. Så. Å andra sidan, nej, jag säger så här att det här avsnittet är snart slut. Så att i nästa avsnitt, då jävlar, då ska jag in i underjorden så att säga. Men ja, inte under jorden, men vi ska in i ja, en blåbärsfarm. Det är inte varje dag man yttrar de orden att vad fan, jag har en blåbärsfarm. Men då ska vi in i någon av de här sliderslabyrinterna. Och hoppas att det här kommer gå bra. Eller gå vägen. Vi ska se. Där blir... Oj. Yes. Ta holy stone. Så där. Och sen går vi ut och sätter... Igen. Lite utav det här. Nej. Nej, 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 nej. Ja, du börjar ta det i alla fall. Och ja, jag har glömt någon jävla träbit där uppe. Men det är ganska klar sikt här så att det är lugnt. Alltså jävligt högt trä. Alltså jag fattar inte det när jag börjar liksom hugga mig upp här. Jag bara dört, dört, dört. Och jag bara, men nu är det snart slut. Nu är det snart slut. Alltså jag tänkte som en vanlig gran liksom, men den var mycket högre. Ah, du växer. Ah, ja, vi gör så här att vi rundar av det här avsnittet här och nu. Så ska jag bege mig. Jag tror jag kör lite off cam nu till nästa avsnitt. Ända tills det blir dag. Och sen beger vi oss in i någon av de där sliderslabyrinterna då. Så har ni någonting att se fram emot till nästa avsnitt. Får tacka för mig för denna gång. På återseende. Tack, hej.